Idag gick jag upp tidigt för en gångs skull, typ 8:30. Och nu är klockan 9:15. Och vi ska åka till Vattland idag. Ebba kommer hit alldeles strax och jag är så full. Jag får panik. Hallå! Nu är vi i den här skummamannens taxi. Vi är en taxi. Ringman faktiskt. Ja, men han fattar i taxi. Hon har mensvärk. Jag med. Men vi är redo för att åka till Ebba. Till mig. Mig, men ni kan smaka lite. Ja, vi är på väg till Vattenland, men det vet ni säkert redan, för Emmer säkert redan sagt det. Mm. Nu åker vi förbi här vid vattnet. Jag är så taggad. Gud, jag vill åka ut på en båttur en dag. Jag med. Nu är vi inne i Vattenlandet. Jag vet inte om man filmar. Alltså den där. Om man åker upp på kanten där, man dör ju. Ser ni inte? Det är ju ett hål där. Oh my god, man kan åka fyra. Nej, man åker ju igenom hålet. Ser du? Ah, ja, så åker man på kanten så, Ebba. Man åker liksom inte runt. Kul. Jag är jättetaggad. Nu har vi typ åt alla. Vi har varit skön och går. Vi tänkte äta. Okej, alltså. Kolla hur den här ser ut. Och så ser de här bilderna. Alltså. Okej, man ser kanske inte. Sen när vi vill ha salt. Då höllde de med en påse i en sån här liten burk. Och tyckte vi var jättekonstiga. Vem har inte salt? Så var det en hamburgare. Det är det segaste köttet jag ätit. Nu ligger vi här på Vattland, vi åt vår äckliga mat, alltså mat var fan äcklig, jag åt inget typ. Men nu ligger vi i solar här vid en pool, alltså solstolar, så nice. Och sen ska vi bada. Okej, vi åkte den där gula, skitstora. Så jävla rolig. De verkar tycka den var rolig, men jag fick livsångest. Jag försökte på riktigt krypa tillbaka. Vi var halvvägs. Alltså innan mitt hjärta så dunkar så här jättemycket, för jag är så lite rädd. Okej, Emmy kommer säga att jag inte vågar åka här för att jag inte vågar det. Men det är för att jag vet att de vill jättegärna åka den och de är två stycken. Så därför de får åka och nu åker de så jag ska filma dem. Åh nej, den flög över mig, den flög över mig. Det är inte en fråga, det är jättefint. Nu åker Erik i den här branta jäveln, alltså. Åh jävlar! Erik har någon järnkälla kvar nu! Vi köper glass. Gott. Vad gör du? Han åt från det här hållet. Nu har vi precis kommit hem. Och vi gick förbi affären och köpte iste. Chips. Mums. Nu är det senare. Klockan är 8:30. Och vi är på väg till en sportsbar som vi tror sänder Sverige-Frankrike. Eller hur? Vi sa det. Sverige-Frankrike match. Vi gick upp den så att den fick smyta. Åh, vad gott det här ser ut. Det är väl pasta med tryffel och jag glömde visa. Och sen där var skinka och det glömde jag också visa. Och där är Ebba och hon glömde också visa. Vadå? Ebba beställt mat. Först gick vi till en annan bar. Men de sände inga matcher. Så vi gick vi hit. Men de får röka in i Kroatien. Ja, så det var jätterökigt. Det luktar allt för jävligt. Men jag kollade kvar en stund. Så var det 1-0 till Frankrike. Så jag gick. Men så var det 1-1. Men nu har vi notiser på Evas mobil. Ja du, nu börjar de göra en små restaurang igen. Här är i alla fall lite mer som kollar som att alla äter runt omkring. Vi beställer chokladpannkakor. Hallå, nu är vi på väg tillbaka från restaurangen. Klockan är 11 och jag är så trött. Jag med. Så jag tror vi ska gå hem och sova nu. Våra föräldrar ska till en jävla klubb. Eller något liveband. Jag har planerat på att sova. Jag måste bara visa er alla mina blåmärken. Jag räknade dem. Jag tror det var 13 stycken eller någonting. Och det är från när jag ramlade med cykeln. Här fick jag styret rätt in i benet. Alltså jag fastnade verkligen i cykeln. Här har vi ett. Här har vi några små. Här har vi. Och sen har vi ett fint här. Sen har vi ett här. Ett här. Och sen knät lite prydligt så där. Och sen har vi här. Då går det väl om man heter det med och man är lite klumpig. Vi kollade in matchen men jag vet ju som sagt att de vann faktiskt med 2-1. Och det var ju typ en målvaktstabbe som vart
som gjorde att Sverige vann. Och jag känner med målvakten så hårt. Han gjorde en MV Nogren. Alltså det där har hänt mig flera gånger. Idag i alla fall har varit superkul. Jag älskar Vattenland över hela mitt hjärta. Det var så kul. I synnerhet att jag inte hade med GoPro. Så att jag hade kunnat filma det. Men jag hoppas att ni tyckte om dagens vlogg. Och vloggveckan hittills. Så ses vi imorgon. Snart går vi hem. Alltså 10 kan 10 gå så här fort. En vecka hemma går aldrig så här fort. Men ja, jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Så ses vi imorgon. Nu ska jag sova. Godnatt.